Oh man, this place is weird. Kryssa fyra på vilken träffar stein. Det blir kul, ass. Och du är klar? Ja. Då kör vi. Det blir kul, ass. Hvor driv är det då? Kör, så hoppar vi på vilken träffar kamera. Åh, fy fan. Ja, det är fantastiskt. Rätt i skuddet, då. Er det de fikk å spise? Riv! Hønene!